hjälpmedel för de som charaderar och kör fast. Det är tofsen som inför varje lördagkväll här med Gäster med Gäster väljs med en otrolig omsorg av vår heltidsanställda specialist. Hej, hej, Maria här. Tofsens ansikte med ett leende på läpparna. En tofs kan faktiskt vara väldigt användbar. Både ett tungt drama eller en komisk fas. Men allvarligt talat, skämt åsido. Ikväll tycker jag att vi verkligen hedrar tofsen som håller i gardinerna. Som gör det möjligt att öppna och stänga ridån. Spännande. Här är den. Den är tung. Den är härlig. Den är tjock, murrig. Break a leg ikväll. Kör hårt. Och dra gärna den här ståndmässiga tofsen om du kör till sig. Ja. Ståndmässig. Det hänger ihop. Allting hänger ihop. Maria Montazami, det är få människor som har lyssnat så extremt noga till. Hon är som en vandrande slumpgenerator när det kommer olika innovationer på ord.